Hej hej! Jag eh, har haft idag en liten genomgång med pojkarna 08 om det här med grunder i tillslaget. Eh, kände ju att man har spelat fotboll i alla år själv. Kände att alla är en lag, eh, alla sköt olika. Eh, man fick väl instruktionerna att bara nöt själv och träna. Man fick inga riktiga instruktioner. Eh, sen fick ju jag lära känna en gud inom det här med tillslag som var varvid hon åker runt i princip hela Europa och lär ut just det här med tillslag då. Och jag kände själv hur svårt det var för att ta åt sig de här som hon sa de första två, tre åren då. Men jag kände ju när hon sa vad barnen gjorde för fel då höll jag med henne till hundra procent men jag såg, inte själv, jag såg det inte själv. Eh. Sen känner jag väl att jag har blivit lite, lite idiot med att man tittar oftast inte vart bollen går, man kollar hur de jobbar med fötterna mm. när de träffar bollen. Då. Och Det är ju mycket av det här, gäller just vart stödjefoten sitter, eh, benets pendel, hur fort långsamt det går. Eh, just var man går in i bollen och går ut ur bollen, hur det styr bollen med allt ifrån vristskott till att slå de här dykinläggen. Vilken teknik det är och hur få som behärskar. Man har spelat fotboll kanske i 20 år, men man kan inte slå ett dykinlägg. Eh, och det är de här detaljerna, och där känner jag ju att de här bästa spelarna ute i Europa, de slår fantastiska inlägg. Till exempel igår när Ajax gör sitt hörnmål. Det är, det är bara för forwarden att träffa bollen på pannan så går, går den i mål. Istället för att de här inläggen som målvakten bara går ut och plockar då, som ett mm. exempel. Så mycket detaljer där då, just då för de här killarna att få grunderna med Att, då, mm. att framförallt släppa fötterna. Som ett exempel Roberto Carlos frispark, den här som är helt enorm och nästan alla. Så de släpper fötterna när de slår till bollen så att Roberto Carlos tar väl sats, sen stannar han väl ungefär fem meter framför bollen sen, som man har slagit till då. Just för att få med sig farten och, där och kraften i skottet. Mm. Men det handlar mycket om teknik alltså, så många kan träna upp en ganska bra teknik och få ett bra skott om man har den här träningen. Ja, absolut. Och just få för, för de här grunderna. att Det finns så många detaljer jämfört med att kasta som ingår när man ska skjuta. Då. I och med att ljumskarna sitter ihop. Så ja. Men om vi ska dra då de, de absolut viktigaste detaljerna för att få ett bra tillslag, Ja, Det är ju att träna, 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 träna plus att förstå liksom varför sköt jag över? Varför? Var, blev det inte så hårt. Istället för att skylla på bollen när bollen går över. Eh, så att man förstår varför. Ger spelaren en insikt med varför det inte varit mål och varför man kom. Och där har ju stödjefoten framförallt en jätteviktig roll i isättningen när man skjuter. Och mm. även passar ska jag väl säga då. Och du kommer ju som sagt var runt i lagen här, det har du ju varit i några lag. Men det blir några till under våren? Ja, det tar ju lite tid då. det tar väl en två, tre timmar ungefär. Vi börjar kvart i tid idag och höll på till... Ja, halv ett nu då, så det tar ju lite mer då. Och sen ska ju ledarna ha tid för det är viktigt att ledarna är med på genomgången då. Så jag har väl hunnit med i princip från 15 år ner till årskurs 06. Då. Och nu är jag nere, 08 vart det nu, för det var tränarna som kom och frågade om jag kunde köra det här idag då. och då hade vi en lucka, så då har vi kört här med killarna på lovet. Mm. Och de skötte sig bra tycker jag. Ja, jag, jag tycker det ser jättebra ut. Men det som jag har sagt, jag kan aldrig lära någon att skjuta bra utan det är upp till dem själva. Sen kan jag tipsa om vilka grunder och vad de bör tänka på i tillslaget. Då. Så, och det tror jag att tränaren här har fått med sig lite av en helt annan kännedom än vad han hade innan.